dagens triolopp. Klart. Ett. Två. Kör. Galoppera gör fem Accenti Harvester från springspåret sex Lasseman Sing. Byter till banan sju Cool Janky. Sex Lasseman Sing tar hand om täten som andra då. Sju Cool Janky galopperar, gör tre Gateruts Polyester. Vi ser som tredje ett Mr. Centennial. En bit ner i andra. Fyra Speedy Success. Då galopperar sex Lasseman Sing i täten. Då har vi sju Cool Janky ledningen fram i andra. Fyra Speedy Success. Med Dennis Rygg, två Celtics Angus. Ledande sju Cool Janky har travat 500 meter på 19,1 då övertar fyra Speedy Success befälet. Som andra sju Cool Janky en bit ner till invändig ett Mr. Centennial som har två Celtics Angus på utsidan. Snabb från 20-follan placerat som två i andra spår nummer 13 New Grey Chic. Sedan följer åtta Copito som fyra på innern, tredje ytter, tio Alfie Jubb. Nu som fyra i andra spår, sex Lasseman Sing, femte ytter, tre Gateruts Polyester. Ledande fyra Speedy Success har travat 1000 meter på en 19,3. Går alldeles strax ut på slutrundan. Bit ner i fältet, femte inner, nio Åsa Palema där som sexa på innern. 11 Spirit of Lime avslutar, det gör 12 Royal Steading. 5 Accenti Harvester. Men Magnus Jakobsson som leder med 4 Speedy Success. Spelar till 27 för det satsade 10 på vinnarspelet. Tony Wallin utvändigt med 2 Celtics Angus. Galopp för ett Mr. Centennial. Fyra Speedy Success, där utvändigt två Celtics Angus. Paret bakom sju Cool Janky, 13 New Grey Chic som fem. Diskvalificerad häst nummer 1, Mr. Centennial, Mikael J. Andersson. Vi går in i slutsvängen, fyra Speedy Success, knappa längden till utvändige två Celtics Angus. Där bakom i slagläge 13 New Grey Chic, uppe som fjärde 10 Alfie Jubb. De är här i utgången av slutsvängen. Dryga längdens ledning för invändighet. Fyra Speedy Success. Fortsatt som andra två Celtics Angus. En bit ut i banan kommer 13 New Grey Chic. Men det är fortsatt fyra Speedy Success. Med en dryg längd till två Celtics Angus. Fyra Speedy Success före två Celtics Angus. Magnus Jakobsson avslutar V4. Fyra Speedy Success.